Space Flight Mode. Wi-Fi. Är varm och god och fin. Är varm och god och intagit flight mode. Bekvämlighet med style. I soffmaterial. På en två timmars flight. Dest i min stol utan liv. Demo jeans. Det skulle vara high life. Om bara det fanns wifi. Upp, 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 upp. Bara det fanns wifi. Upp, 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 upp. Melodi nummer två. Nabo. Hvordan? Lær meg norsk på SVT Play. Har lært meg tale, fjant og rump. Støtter, slurper, slang og pump i dette program. Så hvordan vil jeg nå bli bedre? Når det slutt på sesong tre av deres skolegang. Hvordan? Melodi nummer tre. Benjamin Emballage. God förvaring. Köp med dig en famfull. Det är fett med nice. Böjlet. Överdagga praktfullt aluminium. Och vid konservering skatten helst om möjligt. Baseras tätt in på din låda sövre höft. Att det då inte händer. Du har agerat en god. Melodi nummer fyra. Robin Baklås. Gick jag för långt? Andra står på scen från start, men jag går in från ett annat håll. Fel sceningång. Nej, gick jag för långt? Är den låst med nyckel utifrån? Melodi nummer fem. Akvaria. Älskar alla djur. Älskar löjakar på sik, för ingen är en andra lik. Gör sardin så väl som tångräcka och säl. Och jag står och känner lika starkt för allihop. Från båt och kaj. Brax och haj. Brax och haj. Melodi nummer sex. Marionett. Bins och träs. Tackar jag när chansen ges. Som artist man bins och träs. Man blir docka i hans pjäs. Björkman gör sin grej. Styva lior snärjer dig. Melodi nummer sju. Kondition Henrik Fjälltur och Alpinia. En djävul på skidor. Ja hej, ja hej. Ja, till och med Nortug. I en djävul på skidor. Ja, de glider. Sprintar, stretar och kör. Trots smärtan och snöglopp som viner. Melodi nummer åtta. Ove Träsmak. Obekväm stol. Jag testar på.